välkomna till en ny video. Idag är det lördag och jag har mött upp fina Linnea. Vi tänkte gå och käka på en restaurang som hade fullt. Så nu är vi på väg till, vad heter det? Slang Market. Så vi får se, vi har ingen aning, men vi får se hur det blir. Jag tror att det blir jättebra. Färdigt. Vi var på Klang Market. Jag glömmer hela tiden. Jag åt en halloumi taco som ni såg och jag tyckte att den var 8 av 10 för en lunch. Alltså det var bara en stor. Och vad åt du? Jag tog en vegetarisk taco som var så asiatiskt. Och det var verkligen så här. Jag fick en vanlig att ta vegetariskt. Eller det var till med vegan, tror jag. Men det var inte riktigt, riktigt bra. Jag ville verkligen gå dit och de hade så fina så här. Pannkakor och det är typ av måste gå dit på en brunch. Ja, vi har bestämt att vi måste gå dit på en brunch nästa gång. För att det var ett bord bredvid oss. Och det såg så drömmig brunch verkligen. Så ja, 10 av 10 helt enkelt. Nu ska vi ta en sväng på stan. För att solen kom fram. Linnea behöver kaffe. Nu ska jag släppa av den här tjejen. Vi är färdiga för idag och jag ska hem och försöka ha en lugn kväll. Får se, tjejerna ska ut där hemma, men ja, vi får se. Undrar något gott. Ja, men typ. Hej då, gumman. Puss, puss. Puss och kram. Puss för idag. Tack själv, vi hörs. Vi gör det. Hej och välkomna till en ny video. Det är... Vad är det för dag idag? Gud, jag vet verkligen inte. Jag tror att det är tisdag. Jo, men det måste det vara. Ja, jag skriver det här. Jag är i alla fall på väg in till stan nu. Jag ska möta upp lite vänner. Och vi ska på ett event ikväll. Eller ikväll, vi ska på ett event nu. Så att jag är på väg dit. Det är hos presskontakterna. Det var i morse också, men vi valde att gå nu ikväll istället för det passade oss lite bättre. Så jag har bara suttit och redigerat nu på nu under dagen. Det har gått lite så där, men nu tror jag att jag löst det i alla fall. Men ja, nu ska vi på event. Det var väl ingenting speciellt så egentligen, men det var trevligt att komma ut lite idag. Nu är jag på väg hem och Sally är hemma, så vi ska kolla färdigt på våran serie som vi kollar på. Den heter The Society och är svinbra. Så recommend, recommend. Ja, jag tänkte i alla fall att jag fortsätter vloggen imorgon, så säger vi godnatt för ikväll. God morgon. Nu sitter jag i bilen och är på väg in till stan. Jag ska hämta Jennifer och vi ska åka till Hanna Liskas PR-byrå. Vi ska på frukost där.
var vi färdiga hos Hanna. Vi fick så fin frukost från Tom och Flora. Det var så gott. Nu ska vi in till Nelly och lämna en tröja. Hello, nu sitter jag i bilen och jag är faktiskt ute på Arlanda. Jag ska hämta min chef faktiskt. Hon har kommit hem från Tokyo. Ja, men jag tänkte avsluta vloggen för idag och tack för att ni har kollat.